Strax före start från Bromma, lördagen den 19/7. Vår lilla semestertrip till Jersey kommer att starta om 10 minuter ungefär. Nu är vi på gravningen. Här står det en kosher. En Spitfire. Nu fortsätter vi till Frankrike från Jersey. Jag vill landa till Cannes. Nu lämnar vi kan för gråningen. Lite dåligt väder här. Så var semestern över för den här gången.